Ja, Nu ska ni få höra ett avsnitt ur Torsten Flinks Kom och skratta åt Lilleputt. Det här är hans liv det handlar om. Så här låter ett utdrag i boken. Det finns ingenting kvar nu. Jag är en gammal man. Jag kände mig gammal. Jag känner mig gammal. Jag är 55 år. Jag dansar klart och jag har inga drömmar. Jag är fortfarande drogsugen på det här sättet som gör att jag tror att det ska fungera. Att det ska ge mig något utbyte, men det var läget sen. Ändå är jag övertygad om att jag aldrig kunnat spela, eller att jag aldrig kunnat spela och regissera Maskeraden och Faden. eller regissera påklädnad på det sätt jag gjorde, utan droger. Jag kan säga att Drogerna öppnade dörrar för mig som gjorde mig till en större konstnär men det var samma droger som raserade allt, precis allt. Det här är mitt liv. Säkert finns det andra som har en annan bild av hur det har varit. Men jag vet vad jag har gjort, vad jag upplevt. Jag spåddes bli den nya stora regissören i Sverige, den nya Bergman. Så hade det kunnat bli, om jag inte blivit paria. Istället lever jag nu på övertid. Välkommen hit. Tack. Och det där är ju en väldigt dramatisk del av boken. Vi kan be Helene som är studiokvinna lägga fram den så man får se din bokomslag. Mm. Alltså, det är en dramatisk start och en kort sammanfattning av ditt liv. Och det, är ju lite, det är också det boken handlar om. Att det här är din bild av det, men sen har du, är det andra personer som skriver boken som delvis ger en helt annan bild av dig, mm. vilket är intressant. Vi har ju barn, här som tema, mycket efter det sommarprogram som, som jag gjorde som visar att oerhört många människor delar ju en ganska tuff uppväxt mm. och vad den gör med oss. Jag tänkte om man ska börja med din barndom så är det så att du föds 13 minuter efter din lillebror, ja, eller storebror, Stora. förlåt, Rickard. Ja, och det här präglade er hela tiden, den här kampen mellan er. Ja, det gjorde det. Hur såg den ut? Vad du minns? Det, det jag minns... Det är tvillingar, naturligtvis. Ja, det. just det. Det säger mm. sig själv. Enex. Eh, nej, vi är inte utan tvåex. Mm. Det jag minns... Eh, jag har så här klara minnen sen jag var fyra och ett halvt ungefär. Det var väl att jag märkte att min bror gärna ville vara den som ledde. Liksom, som var ledare, ville vara. tyckte jag var helt okej, okay, så det fick han vara. Jag fogade mig, kommer jag ihåg. Att och det är en bekväm medvetet. känsla, för det har man ingen känsla av utan det känns som att ni hela tiden konkurrerar om mamma. Ja. Mamma Karin. Ja, det gjorde vi kanske, men utifrån... Alltså jag, jag satte mig själv i, under, i en underordnad position mm. från början, medvetet. Jag tror säkert för att det inte skulle bli bråk eller mm. han, han var stenhård i det. Jag, skulle... jag var fyra och ett halvt år. Det är märkligt. Att jag... ja. En central figur är naturligtvis mamma Karin för ni växer upp utan pappa. Han försvinner ganska snabbt i era liv. Och att vinna mamma, och vinna mammas kärlek, får man en känsla av när man läser det i boken. Är, är, ja, det är någonting ni håller på med hela tiden, båda två. Ja, och det är jävligt viktigt. Jag menar, ä, ä, vår far försvinner inte ganska snabbt. Han, han fanns inte överhuvudtaget. Nej. Så, så var det, med det Men, men, men Karin, där och vår mor Gunst då, som nu Ja, som det handlar om. Då. Det, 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 jo, jag kämpar ju på, men jag är i ett slags underläge. Bara för du på något sätt den där, den där placeringen liksom, som jag sätter mig på där när mm. jag går med på att vara äh, under, underordnad honom. Va? Så att han får vara ledare. Då på något sätt, så, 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 i, verkar jag, liksom, mina handlingar blir alltid utifrån det. Va? Så han har alltid ett försprång liksom, i allting, Rickard, på det sättet. Och eh, jag upplever ju... Men här går ju åsikterna... Eh, Stick i stäv. Agneta, Min kusin har har en helt annan uppfattning. men Jag upplever ju att, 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 att jag liksom kommer utanför en pakt som min bror och min mor har. Mm. Vad är det för känsla? Vi har ja. en bild på dig och din bror som vi kan visa. Där mm. ni, eh, du får säga vem som är du på den här bilden. Ja, men för... Vem är ja, du? Jag, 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 är ju det, där, ja. mm. jag är det ju till vänster. Jag mm. <laughs> är Den till vänster. Där. Ja. Vad, vad, är det som, vad, är, Nej, men, vad är det för känsla att vara utanför då? Ja, den här pakten? Ja, som jag att, för att Dessutom så vad de gör är att de diskuterar de mig ganska mycket. Ganska liksom, Efter fyraårsåldern, när jag blir fem, sex, så blir jag ganska besvärligt barn. Så vidare att Jag har väldigt mycket känslor som måste levas ut. Och det görs i form av att ha raseriutbrott och rensa ett dagisrum på alla möbler och slänga ut genom fönstret. och så vidare. Hjälper det? Får du mer uppmärksamhet? Nej, men jag har på något sätt... Här någonstans, va? när jag placerat mig på den här stolen så, och jag märker att jag inte får någon uppmärksamhet varken av min mor eller av fröken så är på något sätt... Jag, de måste liksom, jag känner att jag vill ha något av dem. De måste ha en, reaktion, en känslomässig reaktion. Va? Men, och när jag inte då kan få kärlek då kan jag få att jag de blir rädda eller tycker illa om mig. Va? Så jag driver det åt bara helvete. Mm. Och, och, och därför blir det några extra utbrott alltså, som inte är nödvändiga, men som jag gör för att tycka illa om och När du ser det i deras ögon, mm. dagisfröknarnas ögon nästan hat eller avsky för mm, mm, dig, mm. då känner du dig hemma, ja, eller? Ja, ja, just det. Och det här går ju liksom som en tråd genom ditt liv sen. Att När du är precis så där hela tiden, står på gränsen till ett helt otroligt liv så många gånger har du sabbat det. Mm. Kan du själv, när du har suttit och skrivit och berättat om ditt liv förstå vad det är som händer? Nej, det kan jag inte. För det, det här, jag har, ju jag har, jag har inte tänkt på de här sakerna. Jag har förträngt och inte velat göra det. det. är så Mycket som har kommit fram under den här skrivprocessen mm. på åtta månader där vi träffades tre till fyra gånger i veckan. Ju. Och, eh, men, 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 men så Det ligger i process fortfarande. vi mm. slutade i april, men det här ligger kvar fortfarande. Så jag kan inte, men, det är ju märkligt. Alltså, det är det. Du var en jobbig kille när du var liten. Ja, jag var det och alltså, min mor fick ju ta mycket. Jag menar, man, man, ju, man krävde på dag, dagis att jag skulle testa sig från föräldrarnas sida om jag skulle få vara kvar. För man tror, vilket, ju, vilket Karin då mig, tog med mig, så att jag gjorde sån test. Mm. Alltså bilden av din mamma är också intressant. Karin, som jag har träffat för övrigt, varit hemma hos inför en intervju du och jag och Mikael Persbrandt skulle göra. Mm. Och du pratar inte om mamma, det säger du alldeles, utan det är Karin. Mm. Och när din kusin kommer in i bilden så beskriver hon henne som väldigt varm och hon tyckte oerhört mycket om henne. En helt annan bild än den du beskriver. Mm. Det är en ganska kylig bild som mm. du har av tarman. Ja, för att hon var ju väldigt kontrollerad och hon hade svårt att spänna av i min närhet. Mm. Hon hade svårt, hon förstod sig inte riktigt på mig, tror jag. Det var så... Det var så, så, så Hej, Torsten, hur mår du? Nej, det är inte särskilt bra. Åh, måste du alltid vara så jävla... Ja, fråga inte, då! Om du frågar mig hur jag mår, så mår inte jag inte särskilt bra. bra. Nej, gör du det? Ja, jag mår alltid bra. Ja, visst. Men, men Det här innebär ju att det här är den viktigaste personen i ditt liv som du hela tiden beskriver att du inte riktigt connectar med. Mm. Har det påverkat dig när du litar på människor? Den viktigaste personen i mitt liv vet inte jag. Det tror jag inte att hon... När du var liten? Ja, givetvis. Och visst har det påverkat mig liksom, att lite. på mig. jag litar ju inte på någon, det är väldigt ytterst ytterst jag på någon. Jag är alltid, det finns inte någonting som kan förvåna mig, ifrån den som har liksom stått och sagt fan vi två vetter du vi två. Om den eh, liksom, vet nu att den här människan som, eh, han eller hon gick och talade med den där tidningen om det, ja visst, alltså, jag vill inte förvåna ingenting förvånar mig. Nej för då lägger du den här underordningen igen mm. på något sätt. Skratta, vad är det ni är? Kom och skratta åt Lilleputt. Kommer att leta och skrömma små ben. Ja, just det. Ja, precis. Ja, men det, där, det där är ju något som jag, jag har upplevt väldigt mycket. Liksom att man är något slags spektakel som ska visas upp. Liksom. Men hur mycket men... Är det, gör du te, dig till ett spektakel? Ja, men jag gjorde mig till ett spektakel. Mm. Visst det gjorde jag. Absolut. Ja, ja, ja. Jag har svinat jag säger inte i den där boken mm. att det är någon annans fel än mitt. Jag Nej. har bakat ihop den här kakan själv. Ja. det vet jag. Den får jag få med på det grädda och köka upp själv. Det vet jag. Mm. Absolut. Samtidigt men... är, beskrivs det av andra människor i boken att det Både du och din bror Rickard är oerhört intelligenta. Du säger ju Många i boken som talar om er som från uppväxten stod väldigt nära din mamma är för att hon kände igen någonting i dig. Nämligen hennes egen dröm om att bli skådespelare. Mm. Och det är du som blir det. Mm. Var hon stolt över dig? Ja, det får man väl säga. Det helt... började ju med här, här ansökningstiden som var, varade i två månader nästan från prov 1 till sista provet för sista provet i flera dagar mm. också ja, i alla fall, eh, hon var ju uppe med det här på skolan och hon hon, kolla, eh, och hon, hon var verkligen liksom, och det var hon, jag märkte på honom här, alltså. det var hon som höll på att söka och sen då när det var dags för sista provet, sista dag och det, den här listan skulle komma upp på kvällen klockan 20.00 skulle den publiceras och sättas upp på skolans port Eh, då var hon före mig. Tabo hade träffat henne eh, på tunnelbanan på väg upp till... Skolan här skolan låg då, den ligger ju av i TABO som är en av dina ja. mm. Och Skolan låg, ligger ju av i teaterskolan. Då låg den på Katarina Realgamla uppe på Södermalm i Stockholm. Eh, på väg upp till Skanstörs eh, station eh, på tunnelbanan som möter TABO eh, Karin. Ja, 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 jag ska se om jag har kommit in. Va? Ja, jag är på väg upp till skolan nu. Men du har ju inga skor, Karin. Va? Har jag... va? Nej. De glömt skorna? Ja, ja, en en skola har hon glömt. Och så gick hon upp, och så var Peter Dalle då berättat. Som gick i min klass Han står där och då väntar på listan. Va? Och nu kommer den. Va? och Då ser hon liksom en rödhårig dam som kommer fram och tittar på listan. – Ja, jag har kommit in! Säger hon. och förväxlar sig ja. med dig. Ja, så där, liksom. Men när hon blir så himla glad, och är, följer dig så, kunde du känna bekräftelse från henne? då? Nej, det där var ju inte någon... det, det var någon... Henne... hennes grej som hon gjorde upp med. Det var hennes karma. Ju på något sätt. Och Det var helt okej okay att hon använde sig av mig för att få det. Det, jag klart det där det var helt okej. Okay. Eh... Ja, vad var det vi talade om mer? Vi pratade om att en förälder som då från början betyder väldigt mycket mm. Hon, hon såg ju sig själv i dig, ja, okay. så mycket till slut som du berättade att hon förväxlas med dig. Jag tror inte att hon såg sig i mig, jag tror att hon, den här grejen om hela teaterdrömmen som hon hade så starkt så starkt, hon var tvungen att avstå ifrån att söka skola överhuvudtaget mm. bara för att vara så fattiga. Va? Eh, hennes familj. Hon var tvungen att jobba. Eh, det där, där, där var hon ju så ett med, med mitt, mitt yrkesval. Men inte var en ett med mig som person, Torsten. Det, det kände jag aldrig. När du har skrivit den här boken och berättat... Det är Håkan Lager som har suttit med dig. Som har nedtecknat det mm. ja. Då undrar jag, vad har varit mest smärtsamt när du har pratat om ditt liv? Det är ju... Du kan vända på det. Man kan säga så här: för utan några roliga liksom, stories som finns med i boken och som är totalt sanna. Ser jag på mig väldigt liksom, stort, brett, leende. Men allt annat är bara smärta. Och vad är allt annat då menar du? Att? Det är mitt fiasko i, i livet. Och hur har det känns att liksom gå in i det så mycket som du har behövt ha tvungen att göra? Det är fruktansvärt obehagligt. Och... Mm. och, och för, ja. para, för Torsten, det måste man ändå säga. Att du har ju suttit och pratat väldigt mycket om de här misslyckandena. Men sida vid sida, parallellt med det här, så har du gjort enorma succéer. Du var ju arvtagaren till Ingmar Bergman. Det var ju så många som såg dig. och Du är en av våra största skådespelare och regissörer. Mm. som är många skådespelare mm. Jag hade anbud från National Så Det finns så ju det. liksom mm. de här två delarna av dig i den här boken. Mm. Är det drogerna som har varit din förbannelse? Nej, inte bara. Eh... Nej, det är det faktiskt inte. För att, eh... Nej. Utan det, det, för min förbannelse har det snarare då varit så som jag är. Eh, eller var. Mm. Jag är väl väldigt mycket av det fortfarande men jag har vässat ner det där. Liksom. Jag har liksom gjort spetsarna trubbiga. Så att säga. Vad är, om du, skulle säga, vad är det du, är då? Som om du skulle beskriva dig själv? För mycket av allting, i alla lägen. Eh, för mycket. Eh, och väldigt, väldigt liksom svårt att eh, kasta av med den här Torsten. Liksom, eh, jag tar sån tid för mig. Och Det är ingenting bara för som jag tycker om. Jag tycker inte om. Jag vill helst inte ha någon tid med mig. Jag tycker, på många sätt tycker jag inte om mig själv, va? även om jag har sidor. Alltså jag kan liksom försonar mig på något sätt med, med mig. Men jag tycker inte om mig själv, det gör jag inte. Men jag kan se, ja, det är okej okay, liksom. Men så, så jag, så det är inte därför jag står och håller på och runkade med mig själv. Utan jag vill gärna släppa, men jag kommer inte ur mig själv liksom. Jag säger för mig, innan jag ska komma till dig nu. Och nu ska, förstår du? Mm. Eh, och, vi ska, och, och då är det på något sätt att på ditt liv... Jag på det hela tiden. Ja, för ditt liv är arbete. Mm. Det är då du mår som bäst. Mm, mm. När du är på scenen eller när du får vara kreativ och arbeta med någonting. Mm. Ja. Det är då du liksom känner att du kommer ur det här. tänker ja. jag. Ja, precis. Då, då, då står det allt det här upp glasklart. Mm. Och, mm. Eh, det finns liksom inga ögon som blundar. Det som det jag inte. alltid säger till dig, öppna dina ja. ögon. Nej, men det är väldigt knivskarpt all, allting. Mm. Allt får liksom väldigt vassa, liksom, tydliga konturer. Mm. Och Det är plötsligt, ifrån att ha varit dimmigt upplöst på något sätt. Du och jag, eh, har träffats under många år. Det fanns En period när du var riktigt illa ute. och Du var med i Hetluft som programmet heter, där vi gjorde varje vecka. Och när vi satt efteråt och pratade och efteråt så sa du att de människor som förut flockades kring dig för att du var den stora regissören nästan vände sig om när du kom. Mm. Hälsade inte. Inte nästan, utan De gjorde, de gjorde det. det. Mm. Hur var den känslan? Nej men Jag hade inte förväntat mig något annat av de människorna. För det, jag visste vad de människorna gick för. Stora, eh, kända skådespelare. Ja, precis. Eh, det ju, man kan ju vara stor konstnär, men stor som människa är något annat. Ja. Ja. Eh, så det visste jag väl. att Jag hade inga aktier där, på det sättet. Utan de, det var ju för att jag då, tidigare då, att de flockades runt mig. Det bara var för att jag hade makt. Det var ju en tom som hade mest makt i Teatersverige, såklart. Någonstans så är det som att det börjar med din bror, tycker jag, Richard. Hur Du lägger det liksom, du föds 13 minuter efter honom. Du lägger dig en underordning för det blir, du tror att det fungerar bäst mm. hemma. Mm. Och Sen så är det så att du ibland... Också, tänkande, ja. ja. Du kliver tillbaka i samma lägen då och då under livet mm. och liksom mm. på något sätt accepterar den där utanförskapsrollen, eller tar den. Mm. Ja, jag, de, de, jag fick ju bryta till slut med min bror. Jag har inte sett honom. Ja. Idag. Jag har sett honom en gång på, eh, vad är det nu? på 16 år. Så jag sett honom en gång. 2000 bröt jag med honom. Jag lyfte ut honom från min teater så det är för, bra nu. för att ni slåss någonstans här också så mycket så att han bryter ben... Och det är sista, nej, sista pojkresan kallar jag det där, för det är jag och Tabo, Tabo som skriver boken. Och som, jag arbetar som du med tv på Aftonbladet. Mm. Men, men, eh, och, ja, och så Rickard då och ni tre slåss. Vi tre åker ner. Då. Jag bjuder dem. för Jag känner så mycket pengar då, så jag bjuder dem på, under nyårs, nyårsdagarna där, till, till Spanien, till Kanarierna. Och han blir av med sin skinnpaj och blir förbannad. så får han inte gå och hämta den, han tror att den, är. Då slår han ner nattklubbsägaren och slår ut fyra tänder med ett slag på dem. Han, han vet ju hur han ska slå. Och Jag har då kvällen innan blivit så förbannad på Rickard som bara har stått och talat om hur vidrig jag är, och, verkligen och slutar inte Till slut Så kastar jag i honom i poolen. Tror jag. Det är en pool, men det är inget vatten i den, va? så att han bryter benet. Va? Så att Det var riktigt från Är det då från den, det ögonblicket som ni skiljs åt? Nej, nej. nej, nej. Det var 26 år. Nej, det gör mm. jag vid 40. Din så. mamma lever inte idag. Nej. Och Det är begravning, och du kommer inte, va? Eller går jo, du Jo, jag du går ja. dit. Jag gick aldrig och hälsade på henne. Jag talade med henne på telefon. På mm. Det fanns ingen anledning att göra det. Jag. Mm. Jag idag hade. är du ju eh, pappa till två döttrar som har valt båda två att gå i dina fotspår. Mm. Det är eh, vilket är ju rätt fantastiskt. Happy och eh, Felicia. Felice. Fel Felis, Felis. Här ser vi dem. Eh, väldigt härliga tjejer så, tycker jag, som har träffat dem. Eh, de är ju jättebegåvade, båda två. –Ja, det Är de. –Är du stolt? Mycket. mycket. Mm. Verkligen. Trots att de har sett vad du har gått igenom, så har de valt ditt jobb. Ja. Ditt yrke. ja. <laughs> ja. Man behöver ju inte missbruka för att man håller på med teater. Nej. Även fast en stor procent av oss gör det. Mm. Vad kan du säga om dig själv som pappa? Då? Jag är ju en bra pappa i grunden, det vet ju jag. men jag har ju inte praktiserat det. jag har ju inte realiserat det. Varför då? Nej, men jag, valde ju att, jag valde ju... När jag var, som du sa här tidigare, riktigt illa däran det var ju alltså sen fanns det mer akut läge på mig eller liksom, liksom okej okay, det är okej okay läge liksom men jag var ju grunden jävligt dålig under två år där så under de två åren så träffar inte jag tjej nästan någonting jag vill inte visa upp mig alltså, i den, alltså så från som jag ser deras ut. perspektiv så var du nog en jättestor svikare. Ja, så måste man ju uppfatta mm. det som barn. Mm. Att du inte fanns där, helt enkelt. Ja, ja visst. Det, det förstår jag. Jag såg mm. ju till att de eh, hade pengarna jag kunde. Göra, men till och med gjorde ju inbrott hos dem en gång för att kunna lämna 30 000. Eh, eh, när var och jag visste att jag gör av med de här pengarna och inte lämnar dem nu. Så, mm. så, så att Jag tänkte ju på dem hela tiden. på alla sätt. Det, det, det jag jag ville inte att de skulle se mig. Varför skulle de göra det? Mm. Men visst, konsekvensen av det blir ju ett svek. Och så. Det finns ett, ett citat som jag själv använde efter att ha sett en Noreen-pjäs eh, faktiskt. Eh, att, eh, och Jag ska se om du kan känna igen i det. Det är det här... Vår pappa vill inte ha kontakt med oss för han vill inte bli påminn om den person han var när vi växte upp. No. Det är, lite, det är en, faktiskt en av de som lyssnat på mitt Sommarprat som skickat in. Men Jag använder det själv av att det blir en påminnelse om hela tiden om hur dålig man är om man har kontakt med sina barn. Skulle det kunna vara så? Nej. Så känner inte nej, du? Nej. Det känner du inte igen alls? Nej. Nej. Men idag så jag har jag kontakt med dem. Jag, jag. Mm. Du säger att du är gammal nu, du är 55 år. Mm. Fast jag har ju tyckt att jag är gammal sen jag var 25–30. Alltså. Vad betyder det att du är med? gammal? Ska du lägga av? Då, på något sätt? Nej, det är jag, är gammal. jag märker liksom att jag har blivit gammal på olika sätt. Mm, eftersom jag har en fruktat fruktansvärd centrering på, på, på mig. Va, hela tiden, så liksom... Det kanske är skönt skruva ner lite av mm. det här som har varit jobbigt. Ja, ja, det är skönt att många av de här sakerna vi talar om nu Eh, antingen inte existerar alls eller existerar i väldigt liten skala. Mm. Eh, visst, det har blivit lugnare och, eh, och eh, hälsosammare och eh, inte så stirrigt. Jag, liksom. jag hade någon slags elektrisk boost i mig hela tiden under ett par års tid här, va? när jag är som mest sabba och, och väger fram med 25 kilo mer. är svullen av... Droger binder ju mm. vätska. Om du ser framåt, då? Doktor Glas har ju nästan blivit du på något konstigt mm. sätt för att du känner igen dig i mm. den här doktorn. Dr. Glass. Mm. Jag undrar vad Krister skulle säga om det, vad sa du? Vad skulle säga om det ja. Henriksson. Och det är ju någonting annat du ska göra nu. Ja, vad ska jag göra? En film. Ja, just det ska. Just Krista de är det, de de ja, okay. ja, ja. men Krista <laughs> Pettersson ska. Jag skulle att jag är dr. Lars. Ah, ja, men ska inte stånt, men däremot ska jag stånt. Krista Pettersson, den ja. ja. första juni nästa år. Mm. Började, började, en obehaglig göra. typ för många. Ja, jag är verkligen tådlig att det är inte är positivt om mm. honom, Men du vet, sökte goda, onda, sök det onda, sökt där det goda heter det. Så och bräst. Mm. Jag har inte börjat med några rollarbete eftersom Nej. det är så pass lång tid. Det här jag... kommer du ändå hålla på med oavsett ja. allting. Det är ju skådespeleri mm. och regi, va? Mm. Som är... ja, ja. Jag gör inte det filmen där filmen, ja. men, men, men jag... den... skådespeleri och regi det är det jag vill hålla på med. Ja. Mm. Ja, ja, visst.